Adam, rappa lite nu då. Ja, ta den då. Man får chansen, man kommer ner på Skansen. Allt som på Skansen, man fick andra chansen. I Melodifestivalen, det var bra sen. Så drog vi ut på Nalen och drack värsta feta helrör. Man fick inte bil, man fick bara fossil 1. Men det blev inget med det sen. Han drog hem med en snubbe, han hette Glenn. Och stod på Kungsportsbron. Vem fan var det som sa det var hon? Hon skulle hem, vem skulle det? Det var det jag sa, det blev inte brett. Nej, det blir inget bra då. Kör nu! Adam, kör på krogen. Kör på krogen. Adam, kör på krogen. På krogen. Gör det. Säg du rock'n'roll. Ge mig upp ingen jävla lekol. För inget för när lilla unga gör. Inget för när lilla unga gör. Krogen ska vi få köra som vi kör. 25 killar utan till vi hör. Ja, kom igen nu! På krogen! Var lägger man dina pengar, Adam? No. Let you sing with voice. No, You like me. You're so good to rap. It's so good. You pay me no. This is for fun. for fun. For having Very good fun. So good, man.